gullingar, jag hoppas allt är kanonbra med er idag. För det är med mig just idag. För att, alltså det är så sjukt. Det är så sjukt, vill ni veta vad som är sjukt? Jo, det är att 2020 har äntligen lämnat oss. Alltså 2020, det där året som ingen trodde skulle bli som det blev. Det där året som det inte blev som förväntat för någon. Och idag är det 1 januari. Det känns så sjukt. Det känns så sjukt. Det är 2021, gott folk. Så happy new year. Jag hoppas ni alla hade en bra nyårsafton. Även om det kanske några låg hemma och kollade på film. Eller om ni var ute med familjen och myste och kollade på stjärnorna. Eller sköt fabrikerier. Eller kanske man inte får göra nu för tiden. Jag vet inte. Men det är nämligen så här. Vid varje nyårsskift och liknande så brukar många ha nyårslöften. Man har förväntningar. Vad har jag för förväntningar på 2021? Nu är det på att säga 2020. Och liknande. Jag har nämligen gjort en liten... skulle vilja säga ett bucket list. Fast det är inte en bucket list som jag brukar ha, utan det är en liten annorlunda bucket list. Dessutom så har jag lagt ut på min Instagram, där ni fick dela med er utav vad ni har för förväntningar på 2021. Och dessutom vad ni har för nyårslöften. Så jag tänkte att det här får bli en liten hjälpvideo kanske, där ni får höra vad jag tänker och tycker. Och sen kanske ni kan ta inspiration och tänka lite likadant, tänker jag. Men jag har snackat alldeles för mycket nu. Är ni nya på kanalen, glöm inte att prenumerera så ni är direkt med i glädje på familjen. Följ med mig på Instagram och Snapchat för att se vad jag är utanför den här lilla YouTube-rutan som jag är just nu. Och jag tycker vi ska köra igång med den här videon. Och det här blir min första video 2021. Det är sjukt. Wow! Okej, jag tänker så här att jag börjar med att bara läsa upp era förväntningar på just 2021. Och det är många som har kommit med väldigt många bra saker. Men en sak som väldigt, väldigt, väldigt många skriver är just det där kära namnet som vi hörde under 2020 väldigt, väldigt ofta, som börjar på C. Och det är väl att, alltså jag kan se bara nu direkt när jag går in på den här, att det är 6 stycken som har skrivit just att... pandemin ska gå över. Och det har väl jag också som förväntning. Och det är väl det att typ alla önskar egentligen, att den ska försvinna. Någon skriver, ska försöka gå igenom 2021 utan några som helst förväntningar. Sen hoppas att jag klarar mig igenom det och mår bra. Vilket jag tycker är fullkomligt rätt. Det är många som skriver att må bra. Att klara jobbexamen och gå i skolan trots mitt mående. Ett bättre skolår och försöka plugga upp mina betyg. Att våga inte hoppas något på grund av detta året blev. Alltså då allt med pandemin och liknande. Jättemånga skriver just det här med pandemin då. Bli gravid och få barn. Det var en väldigt stor önskan eller förhoppning. Hoppas på högre betyg. Hoppas på att äntligen klara mitt körkort. Att få en glow up. Den var väldigt lite rolig. Förhoppningsvis så ska jag kliva in till ungdomstjänst, SM. Aha, okej. Okay, oh my god, det var sjukt. Förhoppningsvis gå in i kval in i ungdoms SM i hoppning. Det lät intressant, det lät kul. Hoppas på att börja umgås med vänner igen. Hoppas på att restriktionerna blir mindre. Hoppas på att kunna åka utomlands. Snälla, låt mig flyga igen. Man behöver inte bara flyga, man kan ta tåget också. Vi ska tänka så också. Att kunna träffa min farmor och farfar igen. Resa, massor av resor förhoppningsvis. Alltså det är mycket så här. Jag blir glad för det känns så här framtidshopp. Jag blir lycklig i själen när jag bara tänker på det här. För jag tänker så här. Ska vi dra vad jag har för förhoppningar på 2021? Jag har faktiskt skrivit... en liten lista, sen tänker jag till slutet så går vi igenom min lilla bucket list, om vi kan kalla det för det. Men förhoppningarna för jag har är väl att restriktionerna sjunker. Att vi kommer inte slippa allt det här. Jag hoppas på möjligtvis en liten lösning med vaccin och så. Jag vill vänta lite innan jag yttrar mig för mycket om det, men jag har önskningar om det. Jag önskar att få mer jobberfarenhet, att jag ska utvecklas inom det jag gör. Jag önskar att jag får mer utveckling inom redigering, fotande, att jag i mitt mindset, jag skulle vilja säga utveckla mina bolag, skulle jag vilja säga. För jag har ju mina bolag och företag och sånt där, och jag önskar att min entreprenörsida får fortsätta jobba som den gör. Till exempel nu med att jag vill öppna mitt café eller offerstuga. Det är många som har frågat om det här, men jag kan inte riktigt yttra mig om det på grund av att jag vet inte
hur det ser ut just nu. För att jag måste vänta ut och rida ut den här vågen med restriktionerna och se hur det går. Går det uppåt i statistiken så kommer jag inte kunna öppna. Men mitt mål är att jag ska kunna öppna. Så att jag försöker ju använda min entreprenörsida och hitta lösningar på saker. Så det är väl ett mål jag har och det är någonting jag måste göra. Lära mig, alltså det här. Jag ska möjligtvis, alltså inom citattecken nu, möjligtvis lära mig laga mat. Nu vet jag att det är några som sitter där och bara nej Kattis, nej snälla, försök inte. Vi vill inte ha mer husbränder i det här Sverige, eller i det här landet snarare. Men jag ska möjligtvis försöka lära mig laga lite mat i år. Om vi ska gå vidare och läsa vad ni har skrivit gällande vad ni har för... Förlåt, jag såg precis vad någon hade skrivit. Men har ni några nyårslöften för 2021? Och jag får upp så här vad mina några kompisar har skrivit till mig. Och jag tänker läsa upp vad folk har skrivit. Då är det någon som har skrivit knulla varje dag. Det blir... Jag hoppas... Om du känner att du mår bra utav det så hoppas jag och önskar dig all lycka med det. Stöd, köpa mera på Systembolaget 2020. Plugga mera, hehe. Att jag ska gå ut femman och ha godkänt i alla ämnen. Att jag ska äta mer hälsosamt. Göra om och göra rätt. Den var väldigt, väldigt bra tycker jag. Väldigt bra. Bli starkare mentalt och fysiskt. Att jag ska försöka prata med mobbarna som mobbar mig i skolan. Och lösa problemet. Den var väldigt bra tycker jag. Det är många som skriver komma i form. Gå ner i vikt. Någon skriver tänka mer på mig själv och gå upp i vikt. Det är mycket snack om det här med träning. Men jag känner inte, jag skulle inte vilja sätta. Jag vet själv att jag har haft sådana nyårslöften liksom. Att jag ska gå ner i vikt eller så. Men det är just att hellre... Jag mår bra i min kropp, så istället för att sätta ett mål där ni är så att ni ska gå ner i vikt eller så, det låter så hemskt tycker jag. Sätt istället att så här, röra mig mera. Eller sätt istället att gå ut och gå 2 gånger i veckan. Eller något sånt där, eller ät hälsosamt. Men jag tycker det här just med idealen som är just nu med att man ska gå ner och man ska... Men nej! Må bara bra i er själva, ha som mål för året att bli trygg i er själva istället. Någon skriver bli miljardär. Den skulle jag jättegärna vilja höra en liten utvärdering på hur den har lyckats med det. För då skulle jag jättegärna vilja kopiera den. Nej, ska... Ge mina nära och kära, inom parentes, kompis och familj, kärlek och pepp. Den var fin. Att jag ska våga prata mera med en kille som jag gillar om han gillar mig. Våga vara mer framåt. Våga vara så positiv som du är. Att bli mer social, våga typ prata liksom, så har princip inga vänner. Fint, jag blir glad över att ni har som mål. Inte bli kär i idioter, var snäll och få bra betyg. Alltså förlåt jag garvar, men den där vill jag typ såhär print screen och svara, för den var helt underbar. Men jag kan fortsätta så här hur länge som helst. Ska vi fortsätta lite? Någon skriver bye bye pandemin. Att försöka bli... den bästa mamman jag kan bli. Gud vad fint. Vad glad jag blir. Att typ styrketräna. Sluta äta godis och massa glass. Oj oj oj. Att jag ska vandra i sommar. Bli bättre i skolan. Vara en bättre kompis. Sluta skada mig själv och gå upp i vikt. Den tyckte jag var bra. Jag vill börja dricka mer vatten. Så har de skrivit innan parentes. Dricka cirka 0,1 liter per dag. Bra där. Att skippa godis och träna istället. Börja ta hand om mig själv. Bli mer body positive. Att inte bli kär. Ta mitt körkort. Det är många som skriver ta körkort. Det hade ju jag som mål förra året. I made it. Men det är mycket så här. Alltså det är många som har skrivit. Det är många som har skrivit. Jag tänkte jag bläddrar hela vägen ner och ser. Nej, har inget riktigt löfte men vill bara må bra. Börja tycka om mig själv mer. Inte köpa några mörka kläder. Klä mig ljust för att må bättre. Det har faktiskt jag gjort. Jag försöker klä mig lite ljusare för jag mår automatiskt mycket bättre. Åka utomlands om läget ser ut så att jag kan.
att bli nyttigare och hälsa. Det är mycket träning, mycket mycket träning. Nej, har inget löfte för vet att jag inte kommer kunna hålla det. Helt rätt. Att skaffa en hundvalp. Jag vill tatuera mig. Bada varje månad i en sjö. Att nakenbada, innan parentes, hörde podden. Jag förstår, alltså, okej, okay, jag förstår att folk har nakenbad på sin bucket list för året, eller nyårslöfte. Men jag förstår, ärligt talat, ändå inte riktigt det, för att, eller förstår, för mig, i mitt läge, där jag, hur jag lever, så är det så att nakenbad är ju typ någonting jag gör varje dag på sommaren. Alltså varje dag, jag skojar inte, utan det är nakenbad jag gör. Förutom när jag vloggar, för jag vill inte visa mig naken på vlogs och sånt där. Det hade ni kanske tyckt om. Nej, skojar. Nu ska jag inte vara sån. Men, det är väl liksom, jag förstår men ändå inte. Nakenbad är nice. Nakenbada. Uppmuntra nakenbad, det är skönt. Spela mer fotboll. Ja, massa sånt där. Men jag tänkte ifall vi ska gå in lite mera på vad jag har på min lilla bucket list för i år, eller om jag ska säga. Jag har skrivit min 2021 bucket list förväntningar, har jag skrivit. Och alltså det är så här att i förra året, alltså 2020, det känns inte som att det är 2021 längre, utan jag är liksom kvar där borta. Och rule number one borde ju egentligen vara att inte prata om 2020. Det känns som ett sånt där år som man liksom, nej, vi ignorerar det där året. Vi bara hoppar från 2019 till 2021. Vi skiter i resten. Men att jag hade ju mina, inte löften, men jag hade mina önskemål, brukar jag säga. Det är samma sak som att jag inte skriver att göra lista längre, utan jag skriver vill göra. För att annars känner jag det här kravet, och sen känner jag att jag har misslyckats och sånt där. Och jag skrev ju såna här önskningar jag skulle vilja ha fått gjort under förra året. Men på grund av hur läget såg ut i världen och liknande, så blev det att jag inte kunde fullfölja många av de här, vilket var så tråkigt. Och då mådde jag sämre av det. Så att jag har i år valt att göra en lista som jag kan utföra oavsett hur läget ser ut. Så det är mycket jobb på mig själv, i mig själv. Sen har jag ett jobb som gör att jag kan jobba som jag gör, där jag kan vara vad jag vill och liknande. Så att det går att tolka de här på alla möjliga sätt. Och jag har skrivit upp 10 punkter. Och några av de här punkterna läste jag även upp i podden. Så har ni sett eller lyssnat på senaste poddavsnittet, så I'm sorry, men ni kommer få höra lite mera, för jag berättade inte jättedetaljerat. Men punkt nummer 1 är jobba så hårt som möjligt för att nå de mål jag vill nå. Och det kan till exempel vara att förra året, det här tog jag upp i podden också, att jag hade skrivit på min lilla lista att jag kanske ville utföra min, liksom utveckla mina bolag lite mer, att jag kanske ville göra produkter, att jag skulle vara lite mer i säljbranschen och inte bara vara i, vad ska man, det psykiska, kan man säga så. Jag pratar ju mycket, alltså mina business är mycket att jag pratar. Jag skulle hellre vilja gå in i lite mer produkter, så det kanske skulle vara lite skönhetsprodukter, kläder eller liknande. Men på grund av hur läget såg ut så blev det inte av. Dessutom så ville jag jättegärna åka och föreläsa, och jag hade 8 föreläsningar. 9, 10. Blev osäker. Jag hade i alla fall uppemot 10 föreläsningar inbokat. Föreläsningar och liknande som handlade om psykisk ohälsa, livet som jobba på media och liknande, och även egenföretagande. Eftersom jag då var väldigt ung, eller jag är fortfarande väldigt ung och jobbar så mycket som jag gör med det. Och då jag skulle åka runt till både skolor, jag skulle åka runt till företag och liknande, och liksom inspirera andra människor till att göra typ det jag gör. Men på grund av den här förbaskade pandemin så blev det inte av. Och jag hade ju som mål att åka och föreläsa, och då när det inte blev av så finns ju en anledning varför det inte blev av. Men det, ni kommer förstå varför inte jag tycker om det här med att man lägger anledningar. Det finns en punkt som handlar om det. Men det är just att jag ska kunna, jag lägger det som ett öppet mål helt enkelt. Sen, nummer 2, klaga mindre. Alltså jag klagar inte mycket, men när jag väl klagar, har jag en dålig dag, då klagar jag på allt. Då klagar jag på att vattnet är för varmt, jag klagar på att min dusch är för varm när jag duschar mig. Jag klagar på att det är för kallt när det är för varmt. Jag klagar på, nu var det mycket värme och temperaturer har jag här. Jag klagar på att det är mörkt ute. Och sen klagar jag på att det är för ljust. Alltså ni förstår det här. Så jag ska sluta klaga. Jag tycker inte om, eller klaga mindre helt enkelt. Jag får klaga lite. Lyssna mer och ta in mer. För att vissa gånger så är man uppe i sitt så mycket själv, att det blir att man inte tar in vad andra säger. Att du är så fokuserad på att du ska göra det här fysikprovet, så att du tänker inte på vad andra säger, utan du fokuserar där, men du försöker kommunicera med mig. Förstår ni hur jag tänker?
I alla fall, vi kan gå vidare. Lära, våga prova, växa genom att prova de nya sakerna jag lärt mig. Och jag tycker, alltså det är någonting som jag skulle vilja säga är väldigt lätt men ändå väldigt svårt. Men jag tycker om till exempel språk, att jag skulle vilja lära mig lite mer språk. Jag tycker det är kul, jag är väldigt dålig på det och därför skulle jag vilja våga prova. Så till exempel att om jag pluggar tyska och då om jag träffar på någon tysk så ska jag våga säga liksom hallå, wie geht's, mir geht's gut, alltså sånt där. Nu kan inte jag prata jättebra tyska, men ni förstår att jag skulle vilja öva och prova och testa mig själv liksom. Sen, lyssna inte på människor som säger att det inte går. För att alltså, de människorna ska ni klippa. Alltså, ni ska klippa människor som är negativa. Har ni en dröm om, okej, det kanske är lite så här pessimistiskt eller så att om Folkhälsomyndigheten säger att ni inte får bada, då kanske ni inte ska gå och bada. Men jag menar lite mer det här att ni har en dröm om att ni ska kunna springa 10 km på en timme. Att ni ska springa en mil på en timme liksom. Och sen säger folk, nej, ni kommer inte klara det. Strunta i dem, alltså liksom, lyssna inte på vad de säger. Nummer 6, kom inte med massa bortförklaringar. Och det är det här jag hade som liksom det här med föreläsningarna. Att jag vill kunna liksom, det ska inte finnas några bortförklaringar. Alltså det ska inte vara det här att jag vet inte ifall jag har skrivit det med någon längre ner här. Ja, nästa punkt är det i alla fall. Men alltså, bortförklaringar. Gör saken och sen kan du göra det du vill göra. Kom inte så här, åh jag kan, jag vet inte, jag kommer inte på någon bortförklaringar. Jag fastnar på nästa punkt. Punkt nummer 7 lyder som så att våga säga nej utan att förklara mig. Och det är det jag menar också lite med bortförklaringar. Så de här två punkterna hänger lite ihop. För att om en person säger så här, tja, vill du följa med ut och ta en fika? Och sen säger man nej för att jag ska gå ut med hunden. Eller nej, jag pluggar. Nej, jag, man har ingen skyldighet att förklara sig. Ni behöver inte förklara er för någon. Och det här är någonting som jag är väldigt duktig på att göra. Att jag alltid ska förklara vad jag håller på med. Vilket jag tycker är lite drygt. Och jag ska inte behöva förklara mig för människor. Så att jag ska kunna säga nej utan att förklara mig. Simple as that. Punkt nummer 8. Vi har redan kommit till punkt nummer 8. Gå utanför min comfort zone. Och det vet ni att det är någonting jag jobbar extremt hårt med. Och jag tänkte faktiskt ifall jag skulle ta tillbaka den här outside comfort zone torsdag. Kanske ska byta namn på det, jag vet inte riktigt. Jag kanske ska börja med det redan nu i januari så kör vi det liksom sommaren ut. För det är nämligen så att jag brukar ge er utmaningar på torsdagar. Eller förut gav er utmaningar på torsdagar. Där jag pressar er lite och det kan vara olika svårighetsgrader. Där det kan vara till exempel att ni ska klä er färgglatt. Ni kanske ska byta er bakgrundsbild till en bild på er själva. Eller ni ska säga hej till en främling. Eller ni ska hålla upp dörren för någon. Ni förstår såna här saker för att ni ska gå utanför er comfort zone. Och jag har ju verkligen gått utanför min comfort zone under 2020 med kaféet. Och jag flyttade upp hit, jag kände ingen och liknande. Sen, 9. Sluta jämföra mig med andra. Det går inte att sluta helt och hållet. Men jag vill minska på det i alla fall. För att jag har en tendens att typ kunna kolla på bilder till exempel. Att jag har inte en kroppskomplex eller liknande. Så det är inte det som jag vill ändra på. Utan mer att jag lägger ner väldigt mycket tid på min redigering när det gäller bilder och liknande. Och då när jag kollar på andra så kan jag känna att jag har misslyckats. För att de gör det mycket bättre. Men istället vill jag vända på det. Och tänka att jag kan lära mig utav den personen. Och inte trycka ner mig själv utav det. Jag hoppas ni förstår hur jag menar. Det kanske låter lite flummigt eller vad man ska säga. Sista punkten. Inte tänka på negativa saker som hände under 2020. Det kanske låter jätteskevt. Men jag tänker så här. Det känns bäst så. Och då kommer jag faktiskt in på videon. För det blir nästan som en liten helgserie. Fast ändå inte en helgserie. För att vi började igår. Som var förra året. Vi började förra året. Det låter jätteskevt. Men sen så kommer jag med en video imorgon också. Jag vet inte om det kommer en video på söndag. För då blir det ju en helgserie. Men just att vi kör runt den här just nyårsskiftet liksom. För att imorgon kommer vi gå in på. Ni vet redan vad det är för någonting. Följer ni mig på Instagram? Följer ni inte mig på Instagram? Följ mig på Instagram för där får ni vara med i liksom frågestunder där jag vill inkludera er i videos. Till exempel som nu att ni har fått komma med era nyårslöften och liknande. Har ni inte mig på Snapchat, lägg till mig där. Prenumerera inte mig på min kanal. Prenumerera för att få direkt uppdatering på videos jag lägger upp. För att annars måste ni söka på mig och det blir jobbigt. Tryck även på plingklockan och tumme upp den här videon. Men imorgon ska jag utsätta mig för någonting som jag är ganska nervös för det här. För att jag bad er för någon dag sedan att skriva en massa jobbiga frågor till mig.
Och jag tänker inte säga mer än så, men imorgon kommer jag bli totalt grillad utav er. Så vi kommer prata om 2020, för att det är frågor om 2020. Så att jag ska svara på frågor 100% ärligt, och det kommer bli jobbigt. Men vi ses redan imorgon. Jag hoppas ni som sagt tyckte om den här videon. Men glöm inte nu, gott nytt år. Det är 2021, det är nya tag. Jag hoppas ni i alla fall ni mår kanonbra, så syns vi redan imorgon. Och tills vi ses imorgon, glöm nu inte, var dig själv, älska dig själv alltid, för att det är det du är bäst på, okej? Okay? Hitta er själva nu detta år och ta hand om er. Puss, love you, bye!